Kan jag flytta lite på mig? För jag börjar få ont i rumpis. Magnus, jag vill jag. Kör då. Tillsammans. Du, slå ett. Haha. Det var inget skämt. Det var inget skämt. Men Alva, är det verkligen så farligt? På riktigt, man... De springer utan skador. Men imorgon! Exakt. Alltså jag säger det. Den åker ju längre. Alltså, I do not trust you. Även jag är gitarrist. Nu går jag. Okej. That's fucking nasty, boy. Backa ner. Okej. Okay. Att jag skrattar och tittar rakt in i kameran. Nu kommer inte upp. Ja, får hon in i kameran? Kan jag flytta lite på mig? För jag börjar få ont i rumpis.